Hello! Det var inte igår jag gjorde en videoinlägg senast, så jag tänkte passa på att göra det nu. Då man såg lite fräsch ut och har lite tid. Sitter i köket, har precis sminkat mig. Jag vet inte om det syns. Så här. Jag har använt mig av Tika i ögonskuggor, som ni ser. Mina stora favoriter just nu, det är de jag använder mig mest av, i alla fall de senaste dagarna har jag använt mig av Tika. Jag har skrivit om dem förut. Det bästa med Tika är att du kan köpa prover. En sån här liten låda för 10 kronor. Och det tycker jag är otroligt bra i och med att oftast färgerna man ser på nätet är oftast inte så jättelika hur de är i verkligheten. Sen så funkar ju inte alla ögonskuggor på alla ögonlock. Så jag tycker att det är otroligt bra att man har möjligheten att köpa prover. Och de proverna är sjukt dryga. Det är en sån här liten förpackning. Och de fyller kanske en fjärdedel av dem, ens det, med själva ögonskuggan. Och det är ju mineralskuggor, de är ju pulverform. Och jag lovar dig, det håller hur länge som helst. Jag använder dem ganska flitigt. Och du behöver knappt, säg två knappnålshuvuden för att få den färgen du behöver för att kunna lägga på ögonlocken. Så de är jättebra, jag rekommenderar dem verkligen. Det finns både skimriga och det finns matta. Jag har blandat, jag har skimrigt här inne och så har jag matt här utanför. Och så har jag skimrigt uppe vid ögonbrynet som highlighter. De är jättebra. Gå in på www.tikei.se och testa. De har massa annat också. De har foundations, de har primers, de har concealers, rouger. Tyvärr funkade inte deras foundation på min hy så bra. Det höll inte hela dagen och det var synd, för annars gillar jag deras rouger jättebra och deras ögonskuggor. Men tyvärr funkade inte deras foundation på mig. Men gå in och kika, de har jättemycket. Hur som helst, idag hade jag faktiskt inga planer, men så twittrade Nelia mig och frågade om jag vill åka in till stan och ses och luncha. Och ja, varför inte? Jag hade absolut inga planer, så jag tackade ja till det. Så om cirka en timme ska jag åka ut till stan och träffa henne. Nelia har ju flyttat till Stockholm nu, så slipper pendla i 2 timmar per dag om hon ska åka in till stan. Så det blir kul. Får se vart vi lunchar någonstans. Skönt att komma bort. Jag hade säkert annars suttit hemma i soffan och inte gjort någonting i och med att vädret är så här. Nu ser det sjukt ljust ut, men det är inte alls ljust. Det är grått och mulet och regnigt och äckligt. Men jag har valt att inte bry mig om hur vädret är på min semester. Det får regna, det får åska, det får storma och jag har bara semester och det känns underbart. Jag hoppas på 2 fina dagar i alla fall så att vi kan åka till Kolmården och till Skara Sommarland. Inte så mysigt att åka till Skara Sommarland i en sånt här väder. Men vi får hoppas på att det blir lite sol. Ja, mitt hår har kommit till en konstig längd. Jag lyckas inte göra mycket med den. Det går liksom inte att, den vill inte böja sig in längre som den gjorde förut för att den blir för lång. Så jag måste nog till frisören så småningom. Och sen har jag fått världens utväxt. Det är helt konstigt, men det känns som mitt hår. Det är inte konstigt, det är ju självklart. Mitt hår har växt mycket mer och mycket snabbare sen jag klippte håret. För så här mycket utväxt brukar jag inte få på typ en månad eller en halv månad. Brukar det inte komma. Och jag står och storm trivs med mitt hår, både i längd och färg. Så jag kommer definitivt att behålla det till vintern. Jag trodde att jag skulle bli mörkare till vintern, men jag tror att jag stannar vid den hårfärgen. Eller man vet aldrig, jag kanske blir lite mörkare, lite mörkare till vintern nu och hösten. Men längden stannar i alla fall kvar ett tag. Lite kortare kommer det att bli. Ungefär hit kan jag tänka mig. Lite som det var i början. Men jag är supernöjd i alla fall. Vad mer kan vi prata om? Jag har semester som sagt. Tyvärr så har jag den här veckan ensam. Min sambo går inte på semestern förrän nästa vecka.
Så tillsammans har vi 2 veckors semester. Lite trist, men det får man ta. Nästa år är planerat att ta 4 veckors semester. I slutet av juli, början av augusti. Och då ska vi banne mig åka utomlands. Vi får se vart vi åker. Och hur länge vi är borta, självklart. Vi har ju hundar att tänka på. Jo, vad mer ska vi prata om? Jag vet inte. Vill ni ha fler videonlägg? Ska jag försöka spela in lite fler? Det var ju väldigt länge sedan jag gjorde den. Ni får säga till om ni vill. Jag ska nog take off your misery och sluta babbla om typ ingenting. Helt osammanhängande. Men ja, jag får önska er alla en trevlig måndag. Vare sig ni har semester eller om ni jobbar. Jag kommer att twittra under dagen när jag är i stan med Nelia. Och just det, jag kommer att få känna på den nya iPhone 4. Nelia köpte den, så jag ska få se den i real life, så får vi se om jag är lika besviken på den som jag är utifrån bilderna. Jag gillar inte den fyrkantiga, platta känslan av den. Den känns som, eller den ser ut att få på bilderna som vilken mobil som helst, som typ en LG eller en sån Ericsson. Det jag gillar med iPhone 3 är ju de runda formerna man har. Och hur de känns på handen. Det känns lite annorlunda än en vanlig mobil. Men vi får se. Jag ska i alla fall inte skaffa en iPhone 4. Jag har precis skaffat min iPhone. I november har jag haft den 1 år. November, så december. Så det är november, men på december har jag haft den 1 år. Och den fungerar ju utmärkt. Och jag förstår de som hade 3G och köpte en iPhone 4. Det är ett stort förändring, liksom, ett stort hopp och en förbättring definitivt. Men vi som har 3GS, det är ju inte så här extrem förbättring, så jag väntar nog på iPhone 5, om den kommer. Eller 4,5, eller vad det blir. Nej, nu babblar jag bara en massa onödiga saker. Ni får ha en jättefin dag och så hörs vi på bloggen. Förresten, kommentera om ni vill se fler videonläggar och i sådana fall inläggar. I svenska, videoinläggar. Om ni vill se fler videoinlägg, kommentera, och kommentera gärna vad ni vill höra mig prata om. Bara sånt här allmän babbel eller något annat. Kom med förslag. Ha det bra!